Välkommen till Brittas mellanrum. Nu ska jag gå in i den tredje delen i en liten serie jag har som har rubriken Hur hamnade jag här? Hur hamnade jag här? En fråga som vi ibland ställer oss. Det är helt fristående avsnitt, så du behöver inte känna att du behöver lyssna på dem i rad. Men gör du det så vet du då att det här är den tredje delen i det. Hur hamnade jag här? Jag ska börja med det jag slutar den andra delen. Och det är att jag citerar Martin Lönnebo ur en fantastisk skrift som heter Homo Spiritus, den andliga människan. Den här fick jag fatt om under fastetiden. Den är utgiven på Silentium. Och det är Peter Halldorf som läser Martin Lönnebo. Och det gör han mycket utifrån boken Van Goghs rum som Martin Lönnebo har skrivit. Och i den här så börjar han på insättningsbladet eller innan förordet. Jag vet inte om det heter insättnings, men innan förordet så kan det oftast vara något litet citat så där som ska dra en in i skriften. Och då är det det här om livsmod som jag skulle vilja starta upp del tre med. Så här skriver Martin Lönnebo. Jag citerar. Det är inte trygghet vi behöver utan livsmod. Säkerheten är en illusion. Det enda du äger är andetaget i dina lungor. Vad som helst kan hända när som helst. Den inre livsångesten kan bara livsmodet tygla. Jag läser den en gång till. Ska försöka säga någonting i det här avsnittet om livsmodet. Det är inte trygghet vi behöver utan livsmod. Säkerheten är en illusion. Det enda du äger är andetaget i dina lungor. Vad som helst kan hända när som helst. Den inre livsångesten kan bara livsmodet tygla. Homo Spiritus, den andliga människan från Silentium förlag. Jag skulle verkligen vilja tipsa dig om den. Det finns så mycket jag skulle vilja citera ur den, men det är som att den är vävd i ett stycke. Det är en livsväg med ett antal vägskäl som han reflekterar över och som Peter Halldorf lyfter upp och ger sin reflektion på och som Martins citat i det. Det är en liten pärla som handlar om den här vandringen. Och jag har ju då som ämne, hur hamnade jag här? Om livsmodet. Och som jag sa i förra avsnittet, hedra din livsberättelse. Hedra din livserfarenhet. Hedra den genom livet. Se tillbaka, ta emot och se vad hände. Hur blev det? Och hur hamnar jag då i den situation jag är nu? Och hur ska jag från den här stunden ta sikte vidare på ett x antal år? Som Martin också säger, du äger bara luften du andas, fyller dina lungor med. All säkerhet är en illusion. Och det snuddar ju också med sitt hisnande perspektiv i den här boken vid mina enkla tankar om att hitta ut ur missmodet. Livsmodet är det som vi ska lite landa i idag. Och då skulle jag vilja citera också psalm 23. Ett enda, alltså egentligen är det från den äldre översättningen. Så jag lägger ner min lite nyare bibel och så tar jag det ur hjärtat. Psalm 23 är ju herdesalmen. Och där fanns i en lite äldre översättning en vers som har nu en lite annan, ja, andra ord som det är. Vi ändrar och försöker hitta ett språk som mer och mer slår an i varje tid. Men så här stod det i en äldre översättning. Han låter din bägare flöda över. I herdesalmen, ni vet, Herren är min herde, mig skall inget fattas. Han låter din bägare flöda över. Det är ju en fantastisk bild
Det är ju inte bara att den fylls till kanten, utan det är ju den där ytspänningen som blir. Att när man fyller ett glas, jag tror alla har gjort det någon gång som barn åtminstone. Man häller och häller och häller. Så hör man någon som ropar stopp, men man fortsätter ändå. Och så blir det som en böj så här. Och så spricker det. Och så flödar det över kanten. Det rinner liksom över. Jag tycker den bilden är så fin. Att min bägare fylls. Och så småningom så rinner det över till andra. Men jag behåller ändå min bägare full av Guds godhet. Men andra får del av den. Men jag blir inte tom. Det där upptäckte jag väldigt tidigt i min kristna vandring. Jag var ju 19 år när jag kom till tro. Och då var det lite revolutionerande i det sammanhang där jag landade in. Jag kom till en församling som var liten då och som nu har växt väldigt mycket i Falun. Där gick jag med och jag hade inget jobb då. Jag hade precis avslutat vikariat på Dala-Demokraten. Och jag bodde i kyrkan under några månader. Jag bodde i ungdomsvåningen. Jag rullade ut en madrass i ungdomsvåningen på nätterna. Rullade ihop den i garderoben på dagarna. Och så följde jag med pastor Kjell på allt han gjorde. Och så samtalade vi med varann. Men så var jag också med i sådana här sammanhang med ungdomskörer. Med att man vittnade på möten, man sjöng. Jag hade ju aldrig sjungit innan. Men på något sätt halkade jag ändå med där. Minns inte om jag så mycket var med och sjöng. För att jag trodde inte att jag kunde sjunga överhuvudtaget. Men så småningom så övar man upp det där. Man hittar nya sidor hos sig själv när livet förändras, eller hur? Så att jag var väl med lite i den där ungdomskören. Och så var jag med på ungdomssamlingar. Och så hade vi möten, så här väckelsemöten var det väldigt mycket då. Alltså verkligen tala om vad är tro. Och så får vi runt lite i Dalarna mest då, på olika ställen. Och väldigt mycket i Falun sådana kvällar. Och jag fick väldigt ofta vittna om min omvändelse. Så gott som varje gång som vi hade ett framträdande så blev jag antingen intervjuad eller så skulle jag med egna ord berätta om när jag blev kristen och hur det gick till. Och så gjorde jag det. Och så gjorde jag det igen och igen och igen. Och så efter en tid så märkte jag att jag liksom tömdes varje gång. Jag fick någonting att ge och så var jag tom efteråt. Och kände, är detta verkligen på riktigt? Jag kom i sådana tvivel för jag kände att jag hade liksom ingenting kvar. Och då kom den där bilden till mig vid något tillfälle av bägaren som flödar över. Och så såg jag mig själv som en sil. Alltså allting rann igenom. Jag hade så mycket sår och sprickor och mycket som jag egentligen behövde bearbeta i mitt liv. Så innan jag hade gjort det så var det så mycket som bara försvann liksom. Jag sa det till andra men det hade ingen bärighet i mitt eget liv. Ni vet, det blir ju som skrällande symboler till slut. Det bara skramlar och skräller. Det är någonting som inte liksom har bärkraft. Och till slut så betyder det inget för någon annan heller. För att det kommer inte inifrån en djup erfarenhet att detta är mitt liv. Utan så här gick det till. Så här gick det till. Så här var det. Jag blev kristen. Så här gick det till. I början var det fint. Men efter ett tag så backade jag på det. Och sa att jag kan inte. Jag vet knappt vad jag tror på längre. Och kom in i en av de där första kriserna i det. Och då kom den där bilden till mig. Att jag bara liksom hällde ut. Istället för att läkas. Och så började den processen i mig. Som ju var en väldigt lång resa. Till att bli något så när hel. Och jag tänker ju ofta på. Och har nämnt innan också. Den här fantastiska japanska konstformen som är att man lagar ett lerkärl med guldsnitt. Man lägger guld i sprickorna istället för att kassera ett brustet kärl som läcker och som inte längre fyller någon funktion. Så la man och lägger guld i de sprickorna och reparerar det med guldet. Och så plötsligt så blir det
fantastiskt. Det heter kintsugi eller kintsugi eller hur man uttalar det. Ni som har följt mig vet att det är inte min starka sida att ha rätt uttal. Kintsugi eller kintsugi. Det är japansk konst där man lägger guld i sprickorna och så blir det ett konstverk av det som var så trasigt. Lite samma sak i den här bilden. Alla bilder fallerar ju för att man liksom man kan vända och vrida på det. Men i den här bilden är det tydligt för mig att så småningom kan man använda det kärlet då till att skopa upp vatten eller ge det vidare, men det rinner liksom inte bara ur. Han låter min bägare flöda över. Blev liksom nyckeln för mig. Hur ser detta ut i ditt liv? Var får du fatt om det som är livsmodet? Det är oftast i de här ganska starka processerna när man förlorar tryggheten. När det som man tänkte var säkerheten ändå blir en illusion. För att allting så småningom krackelerar på något sätt. Jag har ju ofta lyft den här bilden av trygghet som en ram runt livet. Och tilliten är det som ska bära oss. Livsmodet bor i tilliten. I att trots allt och med allt som livet är. Med det som krackelerar och går sönder. Så får jag ändå någonstans lita på att jag så småningom bottnar. Och att jag så småningom också kan ge utan att bli tömd. För att jag har liksom erövrat tron. Eller tron har på djupet erövrat mig. Och läkt en del av de största läckagen. Och då händer någonting. Trygghet, det är jättebra. Det är ju ramen runt livet. Det är att relationerna fungerar. Att jag har ekonomi som fungerar. Att jag har ett bra boende. Att jag har en pensionsförsäkring. Att jag har trygghet. Ja, ni vet, allt det där som är liksom prestation. För det är det jag kan skapa runt mitt liv. Vi har olika förutsättningar för det. Och så vet ju du, precis som jag, att det där är ju en chimär. För så småningom krackelerar den ramen. En relation går sönder. Någon dör bort ifrån mitt liv som har funnits där alltid. Jag kanske går igenom en svår sjukdom. Någon jag älskar har en kronisk sjukdom. Vi kämpar med hur vi ska liksom hålla ihop det. Jag förlorar kanske ett jobb. Jag blir arbetslös. Ja, det är så många saker. Pension kan vara en sån där krackelering av tryggheten. Att man plötsligt känner det var så självklart för mig att finnas i arbetslivet. Och plötsligt gör jag inte det. Då liksom krackelerar ramen, tryggheten. Vi ska göra allt vi kan för att hålla den intakt så länge som möjligt. Men den kommer att gå sönder. För så är det att vara människa. Men då är det ju lite ur det så kommer någonting nytt. Kanske är lite som bilden av fjärilen. Den där larven som så småningom blir en puppa, ganska hård puppa. Och så spricker den upp och ur det kommer den vackraste fjäril. Det är en fantastisk bild för livet, för påskens under, för trons vandring. Men att vi inte alltid ser den skönheten i det här livet. Utan så småningom börjar vi ana vingslagen av fjärilen. Och en dag ska vi se det helt och fullt. Var är du någonstans i ditt liv? Var har du dina läckage? Det är ju det där att gå från naivitet till naivitet som också är så otroligt fascinerande. Det finns ett bibelsammanhang som jag också skulle vilja ta med dig in i den här tredje delen av hur hamnade jag här. Och det är från Markus 4:e kapitel. Jag tänker faktiskt läsa det också. Markus 4, från den 35:e versen så står det så här. Jesus säger, på kvällen samma dag sa han till dem, låt oss fara över till andra sidan. De lämnade folket och tog honom med sig i båten han satt i. Andra båtar följde med. Då kom en häftig stormby och vågorna slog in i båten så att den var nära att fyllas. Själv låg han och sov i aktern med huvudet på dynan. De väckte honom och sa, mästare, bryr du dig inte om att vi går under?
Han vaknade och hutade åt vinden och sa till sjön: tig, håll tyst. Vinden lade sig och det blev alldeles lugnt. Och Jesus sa till dem: varför är ni rädda? Har ni ännu ingen tro? Då greps de av stor fruktan och sa till varandra: vem är han? Till och med vinden och sjön lyder honom. Vem är han? Det här tycker jag är en jättespännande berättelse som någonstans säger någonting om att hitta livsmodet där man inte bottnar i sig själv. Alltså där jag inte kan bygga upp den tryggheten själv. Där jag inte kan säkra upp. För någonstans kommer det att släppa allt det jag säkrar upp. Det vet alla som har gått några steg i det här livet. Att det jag räknar med blir inte alltid som jag tänkt. Kommer både positiva överraskningar men också en del smärtsamma erfarenheter. Och så ska jag hantera det. Där någonstans byggs tilliten i tvivlet, i rädslan, i att säga som det är. De här lärjungarna är ju ljuvliga i den berättelsen i att försöka hitta livsmodet och hur det liksom föds så småningom ur en sån situation. Alla har vi varit i den båten när stormen kommer. Och så kan jag fundera ibland, hur skulle jag reagera? Det tänker jag ofta. Vem blir jag i den här situationen? Då avslöjar jag det lite om jag har tilliten. Om jag är på väg i tillit eller om jag blåhåller tryggheten. Om jag vågar lita på att det finns ett livsmod någonstans där jag släpper taget och någon annan tar vid. Går det att lita på det? De är mitt på sjön. Stormen kommer. Jesus så otroligt provocerande ligger och sover i aktern på båten. Medan de tänker, vi går under. Bryr du dig inte om att vi går under? Ropar ju någon av lärjungarna till Jesus. Väcker honom när det är som värst. De tänker, det här kommer aldrig att gå. Den situationen har vi varit i, de flesta av oss. Bryr du dig inte om att jag går under? Den frågan är en viktig fråga när man ska släppa taget. Det är någonting av livsångesten som måste till för att jag ska våga gå ut på djupt vatten där jag inte bottnar. Där någonstans föds så småningom tilliten och i den bor livsmodet, det där oövervinnliga som vi kanske får smaka i den här tiden om vi är modiga nog att våga lita på att det kommer att gå bra. Och så måste det börja med den frågan, att vara uppriktig i sin fråga, att inte släta över, bädda in i fromma floskler och fraser och låtsas att allt är bra när det inte är det, utan hitta det sammanhang där jag kan säga, bryr du dig inte om att jag går under? Att gå in i den brottningskampen är ju vägen till livsmodet. Att säga, det här går inte an. Jag håller på att dö i detta. Jag kan inte, jag klarar inte mer. Finns du Gud, bryr du dig verkligen? Det är stora, oerhört viktiga frågor. Mer än någonsin känner vi det i den oroliga värld vi lever. Gång på gång i varje generation så uppstår såna här oroshärdar. Och nu är vi verkligen i det i vår tid också. Bryr du dig inte om att jorden går under? Bryr du dig inte om att människor dör och svälter i krig? Bryr du dig inte om att jag står i den här situationen? Var är du Gud? Det är liksom grundfrågan. Bryr du dig inte om? Och sen kommer det märkliga. Jesus vaknar. Jag vet inte om han sover räv som man säger eller om han sover tungt. Men han vaknar och han tystar stormen. Det blir alldeles stilla. Vad händer då? Då säger inte lärjungarna märkligt nog, wow, vad fantastiskt. Eller med ett fromt ord, halleluja.
Tänk att Jesus gjorde undret. Det verkar som de nonchalerar honom. De tittar på varandra, står det. Och säger till varandra, de här som nyss har varit i denna skräck. Och nu har Jesus tagit bort den. Undret har skett. Hur många gånger säger vi inte, om det bara skedde under, då skulle vi tro. Det är inte där. Det är att släppa taget som undret sker. För det som händer är att de ser på varandra och säger till varandra enligt den här berättelsen. Vem är han? De känner inte igen Jesus när han gör undret. Fast de har levt så nära honom. Det hör vi också ständigt. Om vi bara fick se, om vi hade fått varit med på den tiden, om jag hade fått varit med under brödundret, då skulle jag aldrig mer tvivla. Jag undrar om det är sant. Vem är han? Till och med vindarna och sjön lyder honom. De förlorar än en gång kontrollen. Först förlorar de den i stormen. Sen förlorar de den i undret. Vi styr inte över allting i våra liv. Det händer saker i ditt och mitt liv som gör att vi inte bottnar. Och i det kunna överlåta sig, det är den svåraste läxan och den största friheten. Att säga som det är, bryr du dig inte om detta? Och att avslöja i frågan, vem är han? Hur ser min gudsbild ut? Vad är det för en bild jag har av vem Gud är? Vem är han som plötsligt går in och tar kontroll över en situation som jag länge har bett om att han ska göra? Ser jag det? Eller blir jag ängslig för att jag inte längre kan styra i detta? Utan jag måste släppa taget, sjunka ner och lita på att det finns någon som hämtar upp mig. Det är tillitens plats. Du bottnar inte, men det finns en botten. Det är ju det fantastiska. Den botten som är som Döda havet under havsytan. Det är den djupaste botten. Där landar du och så stiger du sakta uppåt. Det finns en botten. Men den heter tillit, inte trygghet. Trygghet är din prestation. Den är bra. Superbra. Ordna allt du kan. Men ta ansvar för ditt liv. Men lita inte på att det är allt. Utan en dag krackelerar det. Men det finns en tillit där innanför som ska bära dig och mig. Och i aningen av den. Ibland kan man ana den. Och det är oftast i ett gudsmöte. I en beröring. Som jag anar att tiden stannar. Jag kommer mitt i det som i den grekiska ordet för tid, kairos eller kronos, heter kairos eller kairos, Guds eviga nu. Då förlorar jag alla tidsperspektiv. Där kan jag ibland ha fått smaka tillitens plats. Och där får jag alltid livsmod. Det är några sådana ögonblick i varje människas liv. Där man plötsligt känner livsmodet, kärleken, omsorgen. Ah, vem är han? Han är den som tar över. Som omsluter och som till slut har allt i sin hand. Jag har lite skrattat åt och nu har jag ångrat mig lite. Och inser att jag har blivit lite förståndigare. Den här sången. Med Jesus i båten kan du le mitt i stormen. Den sjöng man som barn. Och så tog man bort det ord efter ord, va? Men i båten kan du le mitt i stormen. Ja, man höll på så här. Men texten var och är. Med Jesus i båten kan du le mitt i stormen. Och så har jag tänkt, det är väldigt naivt. Men vet du att nu tänker jag, det är resan från naivitet till naivitet. I det naiva, med Jesus i båten kan du le mitt i stormen. Kan man säga det utan någon livserfarenhet? Ja, det klingar lite så där. Men det märkliga är att det jag får med mig i den sången plötsligt blir lika viktigt i den mogna människans liv, i mitt liv. Att gå från den naiva till den nya naiviteten, så känner jag nu att när jag reflekterar över de orden, med Jesus i båten kan du le mitt i stormen, så kan jag säga ja till det.
Varför? För att till sist ska allt bli väl. Och ju mer under livets resa vi får slänga dåliga gudsbilder och uppleva hur tilliten bär, hur en erfarenhet av Guds närvaron, hur livet kan förändras och hur jag kan överlåta mig gång på gång och hitta livsmodet mitt i allt och trots allt. Det är då jag kan säga med Jesus i båten, kan jag le mitt i stormen? För jag går inte under. Drunknar jag så går jag hem. Men jag går inte under. För Jesus är i din livsbåt. Och det är hela skillnaden. Där bor livsmodet. När tilliten formas i våra liv så förlorar vi stundtals fotfästet och tänker vi går under. Bryr du dig inte om det? Han bryr sig om det och låter oss bottna i en ny tillit. Men det är en resa som fortsätter i mitt liv och i ditt liv. Vi kan börja ana det, men vi kan aldrig säga nu begriper jag det helt. Det gör vi inte, men så småningom förstår vi mer och mer av det. Och där kommer livsmodet. Hur hamnade jag här? Se tillbaka, titta på det där första. Vad var det du gav som brödundret, din enkla matsäck? Hur långt räckte den? Det har skett massor i ditt liv och runt dig. Var är du idag? Vad ska du släppa taget om? Vad har du förlorat? Vad har du istället fått vinna i att du fortfarande är här, du är med. På darriga ben får du kliva i land på andra sidan och tänka det gick vägen. Det kommer att gå bra. Ta emot välsignelse in i det som är ditt sammanhang. Och lita på att en dag så stillas stormen. Men det är en häftig seglats att vara människa. Det är det. Välsigna oss Gud med solens ljus ovan oss, med jordens kraft under oss, med vänners omsorg runt omkring oss, med din avbild djupt inom oss och med din framtid som väntar oss. Amen.